Hej! Hej! Hej på er och välkommen till dagens video. Idag så tänkte vi köra en liten tävling. Mm. Tillsammans med er. Som... Vi ska inte tävla mot varandra. Nej, utan ni tävlar mot varandra. Och vi ställer frågor. Lite påståenden om oss själva. Ja. Men inte i näsan, det kliar på sidan, det fick jag. Vad fan ska man göra annars i livet? Kliar lite med fingret. Ja. Det är alltså en sån här tävling som heter sant eller falskt. Ja. Och då så ska ni svara om det är sant eller falskt. Så vi tar en liten... Va? Jag skojar. Vi ställer alltså en fråga, eller ett påstående. Ja, vi ger alltså. Vi ger ett påstående om oss själva. Eller en av oss. Mm. Och så ska ni svara om det är sant eller falskt. Vi är några sekunder där innan vi avslöjar svaret. Ja. Och sen så vill vi att ni kommenterar här nere hur många rätt ni hade. Så i det där lilla mellanrummet mellan påståendet och svaret så bestämmer ni er för om det är sant eller falskt. Precis. Ja. Men då kör vi igång. Ja, ska börja. Gör. Mm. Take it away. Emil har spelat cello. Say what? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Snart vet jag när det ska avslöja. Sant! Sant. Under en kort mörk period av min uppväxt så valde jag att ta upp cellon. Som det lilla instrumentet jag ville spela. Tyckte din familj... Alltså vet du vad det var? Det var... Vi hade sen på musikskolan så fick man gå in och sen fick man prova massa. Och sen så kunde han som visade cellon, han kunde både göra delfinljud och låta som en racerbil på den där. Bara fuck it, sign me up! Sen var jag där. Alltså tro mig, jag, alltså, helt på 100% allvar så grät jag ibland när jag tränade. För att det var så jävla svårt och det lät så illa. Så jag faktiskt, alltså så tårar rann, grät jag. Hur gammal var du? Jag vet faktiskt inte när det här var, men det var väl... 16 och ett halvt. Ja, någonstans, nej, det var tidigare. Det måste ha varit på lågstadiet fortfarande i alla fall. Sofia har ätit middag med en som var med under Vietnamkriget. Mm-hmm. Men inte vad ska säga här emellan. Nej, man ska bara sitta och avvänta. Ja. Och det är sant, faktiskt. Ja. Under din tid som au pair. Precis. Alltså, ofta så är det ju så att jag var ju i en militärfamilj. Och ofta så har ju, alltså de typ är ju militära hela högen. Alltså inte treåriga barnen. Nej, utan papporna i familjen, alltså Bens. Papporna är alltså hela högen. Ja. Ja men allt det där går liksom, man ska göra som sin far gjorde hela tiden. Så, och Ben då, pappan som, ja, i familjen, hans pappa var med i Vietnamkriget. Så det var sant på den, nu har vi två sanningar. Ja. Emil har svimmat under en utav förlossningarna. Har du det? Jag tänkte säga, medan vi väntar på det här avslöjandet, kan ni ge oss ett tips på vad vi ska göra under de här små svarspauserna? Så får ni gärna kommentera det här nedanför också. Har du simmat? Jag har inte simmat. Jag har varit vaken, medvetande och lycklig. Han har varit mer än medvetande. Ja. För under Nils förlossning, då började han rulla på pilatesbollar. Ja. Det finns sådana här pilatesbollar, om ni inte vet det, sådana, ja, som man kan sitta på. Som de rengör. Efter varje gång kan jag ju tillägga också då. Som Emil tyckte att han var lite tråkigt. Det tog lite lång tid. Ja, att han började rulla lite, fram och tillbaka. I förlossningsrummet på den där bollen. Kolla Sofia! Jag var inte riktigt lika glad kan man säga. Så det var burnt. Falskt. Ja. Vi har handlat på en butik för över 30 000 kronor. Det är mycket pengar då. Mm-hmm. Kosta pengar Mats, det vet du. Är det falskt sant? Det är... Det är sant! Sant! Japp! Det var under ett... under en bärsärkagång på Ikea. Precis. Där vi skulle köpa, jag vet inte hur mycket möbler.
Om vi säger så, för över 30 000 i alla fall. Ja, mm. Vi handlade väldigt mycket. Vi handlade väldigt mycket. Mm. Alltså det var ett kvitto som var... Det var långt. Alltså det var länge än vad det brukar... Det var längre än vad vi brukar få på Ullared. Mm. Then you fat how fucking long it was. Det var jättelångt. Ja. Ja. So let's move on. Det var sant på den alltså. Har Emil dricksat 800 kronor på en middag som egentligen bara kostade 2000? Det låter inte smart. Nej, det gjorde det inte. Under tiden medan ni kommer på våra förslag på hur vi ska göra så dansar vi till bakgrundsmusiken. Ja. Är det sant eller falskt? Bing! Tyvärr så är detta då sant. Och det var den sämsta servicen vi fått i mannen. I mannen, min sämsta alltså, servicen i norra Europa. Ja, det, alltså det var så dåligt. Och, alltså middag kostade 2,4. Och jag läste... Ja. Jag läste helt fel, för jag skulle ge så här 2 spänn i dricks eller någonting sånt. Alltså bara så här runda till nästa 10-tal eller någonting sånt. För att så här poängtera hur dålig drick det var. Så läste jag fel på... Jag vet inte, ja, vad fan nu hade skrivit det på kvittot då. Ja, nej, så jag fyllde väl in en summa. Så kom jag på, precis när jag lämnade det iväg och de hade gått, då bara... Fan. Jag tror jag gjorde fel. Jag tror det blev jättefel. Det visade sig att det blev jättefel. Så jag dricksade 800 spänn på det. Ja. Det paret som vi var med behövde inte pröjsa för det. Nej. Det fick jag göra själv. Ja, och jag. Vi har delad ekonomi. Ja, du. Jag fick ju inte handla dagen efter på Ullared. Så du fick ju handla mer än mig, så du leder väl ingenting. Ja, ja. Vi går vidare. Det var sant på den alltså. Ja. Tyvärr. Har Sofia jobbat som ordningsvakt? Och svaret är nej. Det har jag inte. Det är falskt. Jag har bara varit väktare. Ja. Ja. Det stannar där. Kurt och gött. Ja. Har Emil tävlingsdansat i bugg? Schyssta mosen då? Ja, det känns mer som en stor visp än att jag snurrar en tjej på dansgolvet. Ja. Har du det? Svaret är nej, det har jag inte. Jag har tränat på bugg, eller gått på bugg alltså. Ja, när jag var yngre. Men jag kom aldrig till tävlingsstadiet. Nej. Även om jag gärna river av en rejäl bugg när det spelas någon blackjack på någon disco någonstans. Disco party. I Eslöv. Har Sofia blivit friad till av en engelsman i London? Nej, inte jag alltså. Nej. Du är inte engelsman. Jag är inte engelsman i London. Nej. Nej. Det är vilken anklätt du fick till. Ja. Snyggt. Svaret är alltså... Det är sant. Var det här före eller efter min tid? Det var före din tid. Ja, det var inte jag som undrade, det var de som undrade. Ja. Det var de jag frågade åt. Ja, men jag trodde det var du som undrade. Jag tänkte, är du dum i huvudet eller? Det var före hans tid, det var långt före hans tid. Och du svarade... Nej. Varför då? Kom igen. Jag tror inte det. Hashtagging med, det blir kul. Ja, precis. Så det var sant på frieriet. Mm. Det var det. Ja. Tror till och med efter vi förlovade oss så frågade jag så här, jaha, jag är den första som har friat. Du bara, nej. Jag undrar vad han hade sagt om jag svarade ja. alltså dagen efter. Oh, gosh darn. Ja, precis. För jag lär ju säkert inte vara den första liksom. Nej. Nej. Har Sofia C-körkort? C-körkort är då alltså... Det tänker jag inte gå in för det är en massa nya bestämmelser, men... Tyngre fordon än vanlig bil i alla fall. Ja, det är det. Ja. Och svaret är nej. Med tanke på att, som ni såg kanske i förra videon, att jag inte visste vad koppling och broms och gas var, så har jag inte brytt mig om att ta det C-körkort. Då tar vi nästa fråga. Som är sista. Sista frågan, till och med. Ja. Ja. Har Emil gjort lumpen?
Jag visar man kastar en granat. Ja. Som mitt stora bevis på att jag inte har gjort lumpen. Mm. Jag vet inte, det var en sån här idé jag fick. Jag får ibland lite idéer som blir jag skitenvis, kan inte släppa det. Och det är oftast ganska dumt. Det är jättedumt. Det här var ju kanske inte dumt i och för sig. Det spelar ingen, det hade nog inte spelat stor jag roll. Jag tror att lumpen är rolig att göra, Emil. Du kan vara lumpen. Jag var det förr. Du kan vara rolig att göra. Oh, am I right, dudes? Förlåt. I alla fall, sen när det väl kom till kritan, man skulle mönstra eller så här, skicka in på datorn. Mm. Då bara, nej, jag vill inte. Så då skrev jag att jag hade så här, anledning på att jag inte vill göra det på alltså, att jag hade svårt att sova borta. Så fick jag svara att du behöver inte komma. Nej, vad bra, då slapp jag sova borta igen då. Så var det med det. Så jag hoppas ni höll reda på hur många rätt ni fick. Kommentera dem nedanför så vi ser om vi har några fullpottare där ute som känner oss riktigt jävla bra. Och bättre än oss själva. Ja, ungefär. Ja. Så gör så. Det. Och sen så vill jag gärna veta om det är någon av de här grejerna ni vill höra lite mer utav. Alltså typ som en liten storytime. Precis. Kan vi fixa det om det var någonting. Lite mer intressant. Exakt. Ja. Så annars så tills dess. Tumma upp klippet. Precis. Ha det gött så länge. Så ses i nästa video. Hej då!